tillbaka här med ännu en rolig video. Nu ska vi visa ett intro tutorial här. Vi ska bli en template. Kör vi på den här. Öppnar den här. För att kunna spara ner dem kan du vara inloggad. Men jag har ju konto här. Så jag använder konto in här. Då byter du så går det här. Texten. Skriver man ner här, man kan göra då. Inte svårare än så. Alla templet måste bytas här till ditt namn. Inte svårare än så. Vi kan prova en annan här också. Vi kan ta en lilla prova. Vänta lite nu så länge. Den provar vi. Wap, det namnet heter Pansoy. Det här som du gör, jag gör mina intron på för det är gratis och så. Går man här. Text, det där byter du. Ta lite tid sånt här att göra. Då kan du ändra formen och allt det här. Nu kollar vi det bättre. För att spara går du ner hit, väljer den, startar den här. Tar det här lite tid nu. Finn was supposed to do it, but few of us figured he'd make it this far, so there's an extra space. No. And we're not gonna die. No one in the life and death brigade has ever died. Look, thanks for the offer, but I'm here as a journalist, an observer. George Plimpton never participated. He's messed up. Put him in the thick of it. Fighting Sugar Ray Robinson, quarterbacking for the Lions, skating for the Bruins. So he participated. It'll be fun. It'll be a thrill. Something stupid, something bad for you. Just something different. Isn't this the point of being young? It's your choice, Ace.
could live 100 years without really living for a minute. You climb up here with me, it's one less minute you haven't lived. Let's go. Let's go. I'm not a fan of letters. You scared the crap out of me too. Så, den är klar här nu då. Och jag har ju en speciell mapp för såna här videos här. I den här. Har jag alla mina. Så, men inte svårare än så. Vi ska göra en till. Vi provar den där lila. Kom in här. Där. Kom här. Byter vi ut det här. Så här har du korta, bra intron till YouTube och till sin YouTube-kanal. Ja, det var allt för denna video, så syns vi i nästa avsnitt. Så syns vi i nästa då. Hej då!